berätta lite grann om Socialfonden, som ju är en fond som spänner över flera olika politikområden. Det är arbetsmarknad, det är näring, det är socialpolitik och utbildningspolitik. Och tanken är ju att fonden ska ge ett mervärde både till nationell, men kanske framförallt regional utvecklingspolitik, och skapa förutsättningar för utveckling och att testa nya idéer och nya saker. Och vi pratade om det förra seminariet, att resultaten blir ju ofta politik- och sektorsövergripande. Och det gör det lite svårt när vi väl kommer till implementering, därför att det är så många beslutsfattare som jobbar i olika sektorer som är berörda. Den huvudsakliga målgruppen för Socialfondens insatser är ju främst de som står allra längst från arbetsmarknaden. Kvinnor och män med fysiska och psykiska funktionsnedsättningar, ungdomar som inte klarar att fullfölja skolarbetet, personer med utländsk bakgrund. Och det är klart att det är så att många av de här individerna och grupperna har få eller kanske inga möjligheter att direkt få ett arbete på dagens arbetsmarknad. Det finns ungefär 400 000 individer som är inskrivna på Arbetsförmedlingen idag. Och ungefär 150 000 av dem har extra svårt att få och behålla ett arbete. Och jag själv är övertygad om att arbetsintegrerade sociala företag, hela den sociala ekonomin, kan spela en jätteviktig roll för att få de här grupperna inkluderade på arbetsmarknaden. Men också för att bredda den svenska arbetsmarknaden. Socialfonden har ju varit en av huvudfinansiärerna i Sverige, men också i hela Europa, för att starta och utveckla sociala företag och blivit, kan man säga, en slags plattform för samarbete mellan olika aktörer inom den sociala ekonomin. Och flera av projekten som vi finansierar har jobbat också med metodutveckling av stödstrukturer runt de här företagen. Det kan handla om att utveckla inkubatorer, konsortier eller social franchising. Och det finns också exempel på när man jobbar med det vi brukar kalla dubbla strategier. Alltså man jobbar både med kompetensutveckling på arbetsplatser och fokus på individer utanför arbetsmarknaden. Det blir en slags rekryteringskanal och arbetslösa får chansen att komma i kontakt med potentiella arbetsgivare. Sen är det dessutom så att flera av projekten också har jobbat med att höja kunskaperna och kompetenserna hos tjänstemän och politiker i kommuner och myndigheter, Finsam och så vidare. Och rätt ofta är faktiskt kunskaperna ganska låga. Inom Socialfonden så finns det fem olika temagrupper vars primära syfte är just att analysera, systematisera och sprida erfarenheter från de olika projekten. Och en av de temagrupperna är temagruppen för entreprenörskap och företagande, som drevs av Tillväxtverket tidigare, men nu har tagits över att gå in på. Och det är mycket den temagruppens analyser som ligger till grund för det här seminariet. De har kommit med en lång rad rekommendationer för att stimulera socialt företagande. Ett handlar om att utveckla sociala hänsyn vid upphandlingar, men det ska vi inte diskutera nu, utan det ska vi göra imorgon i den här lokalen klockan 1. En annan rekommendation handlar om att öppna upp för matchning av arbetslösa och regionala tillväxtsatsningar. Helt enkelt att matcha staten av sociala företag med arbetslösa och regionens behov av handel och tjänster och tillväxtsatsningar i regionen. Och det är precis det som är tanken att vi ska diskutera här och nu och utveckla hur vi kan tänka in långtidsarbetslösa tidigt i regionala tillväxtsatsningar. Tack så mycket. Temat nu kommer väldigt mycket vara sociala ekonomin, sociala företag, men överhuvudtaget har i pannloven eller bakhuvudet, var det nu ska sitta någonstans, detta att vi har lite förändrade förutsättningar i svensk ekonomi, vi har lite nya utmaningar och vi måste sannolikt då göra på lite andra sätt. Vi vet inte riktigt på vilket sätt. Och då måste vi pröva lite olika sätt. Och det här är inte lösningen där vi talar om nu, men det kan vara en viktig del av lösningen. Och vi ska göra det nu konkret genom att Ragnar kommer upp
Och ja, du kan ju börja med att berätta något vem du är och ta med den. Ja, jag heter Ragnar Andersson, är i bakgrunden forskare. Jag jobbar nu på den här temagruppen, analysverksamhet, och föreslår kring hur man kan få långtidsarbetslösa och långtidssjuka i egen försörjning genom företagande. Den micken är på, du får sätta på den. Det var föredömligt kort, men det var lite kortare än vad jag hade tänkt mig faktiskt. Ska du berätta? Du har sagt att jag ska vara kort. Fel. Jag sa att ni ska vara korta, konkreta och roliga. Tack, ja. Vad ska jag säga mer om? Nu ska du beskriva mycket konkret hur ni har arbetat, det du har följt, eller hur man har arbetat just med att få in långtidsarbetslösa människor som står utanför arbetsmarknaden genom sociala företag. Vad är det för någonting? Vad är den sociala ekonomin? Och hur ska det fungera? Vad krävs och vad kan det spela för roll? Arbetsintegrerande sociala företag idag är företag som har till huvudsyfte att skapa jobb åt sådana som har svårt att få jobb i den ordinarie arbetsmarknaden eller behålla dem. Och man ska finnas på en marknad, sälja varor och tjänster. En del av de tjänster man säljer handlar ofta också om arbetsträning eller liknande. Idag finns det på kort tid, och det här växer ganska kraftigt i Sverige. Det är stort i EU, men växer mer och mer i Sverige också. Idag finns det över 300 sådana här företag i landet, och med 3000 anställda. Och så att säga, vi brukar skilja på anställda och aktiva i det här. För ytterligare i de här företagen, i väntan på att bli anställda, man kan kalla sig hangarounds, finns ytterligare 7000 personer som då får arbetsträningsplatser, möjlighet till bedömning av hur man klarar av olika jobb och kan gå vidare. Så det här, idag om vi jämför med någonting och ska ha en storlek, så är fas 3 omfattade cirka 30 000 människor, samman omfattade cirka 20 000 människor, och på kort tid så har det här blivit ett verktyg för cirka 10 000 människor. Om du beskriver några, du har överblick över ett antal projekt som drivs, om du beskriver något av de här projekten, vad det mycket konkret kan handla om? Jag hade tänkt på en abstrakt teoretisk nivå, men det är okej. Konkret. Det kan handla om, väldigt vanligt att man sysslar med städtjänster, fastighetsunderhåll, pensionat, catering. Det dyker upp nu mer och mer också andra sysselsättningar. Digitalisering, redovisningsfirmor. Det är väldigt viktigt att de här verksamheterna har sysselsatt jobb så att säga, som kan ge mycket för personer med olika förutsättningar, och att man jobbar så att alla kan producera 100% av sin förmåga. Det är svårt att kunna gå in och göra i ett sånt här företag och kunna jobba 2-3 timmar i veckan till början och sen gradera upp vart efter. Ska vi fortsätta med Larsson? Eller, ja, säg. Nej, jag tänkte bara säga något lite kort om varför vi är så intresserade av just Thomas och vad de gör här. Vi kommer sen. Sen ett år tillbaka ungefär har vi provat idén om, skulle det inte gå att kunna kombinera ihop stora satsningar, tillväxtsatsningar i form av regionalfond eller gruva eller liknande, med behoven hos de här sociala företagen, gifta ihop dem och få en bra lösning. Och gruva tycker vi är intressant, för det finns mycket mineral som ska tas tillvara på den framtidsbransch. Hur kan man utnyttja det för att nå de som annars inte hänger med i de här satsningarna? Långtidsarbetslösa och långtidssjuka till exempel, genom sådana här sociala företag. Du står kvar där, Ragnar, så lämnar jag ordet till Thomas Larsson som arbetar i Ljusnarsberg. I Ljusnarsberg, precis. Jag är näringslivschef i Ljusnarsbergs kommun. Och ni har arbetat rätt konkret i ett projekt. Ja, vi har ett projekt som heter Bergskraft, och vi har lagt ut lite broschyrer på vården. Ni får jättegärna ta med er och titta mer senare. Ska vi skriva kort vad projektet handlar om? Vi har en bakgrund i våran del av Bergslagen som är väldigt mycket beroende av de gruvor som har funnits i Bergslagen. Vi har ungefär 10 000 nedlagda historiska gruvor i våran region. Och med detta som bas så har vi då bildat ett projekt som heter Bergskraft, som är ett ERUF-projekt, alltså medel från
Europeiska regionala utvecklingsfonden. Huvudmålet med projektet är att få en hållbar bergsbruksrelaterad tillväxt i Bergslagen. Och det försöker vi jobba med genom tre olika mål. Delmål 1 är att vi ska ha beslut om 2 nya gruvor i Bergslagen senast 2016. Och att starta en gruva är en ganska lång process. Det är väldigt mycket miljöfrågor som man ska ta hänsyn till. Och det är mycket riskkapital som ska väckas. Och på det sättet vi kan jobba då i projektet, det är att vi har samlat ihop väldigt mycket dokument som vi tillgängliggör på internet. Vi har skannat ungefär till idag ungefär 275 000 dokument som är sökbara över internet så småningom här. Och det här gör vi för att locka då internationell och nationell industri, prospekteringsindustri till Bergslagen för etablering. Och det är framförallt den här dokumenthanteringen som våra sociala företag har jobbat med under flera år. Och Gunilla Persson kommer alldeles strax att beskriva hur vi har jobbat med det här. Delmål 2, det handlar om arbetstillfällen i miljöinriktade företag. Att starta en gruva innebär en påfrestning för miljön och det är jätteviktigt att vi har kontroll på miljön. Och vi har tittat specifikt på historiska gruvdeponier i Bergslagen som läcker tungmetaller till våra grundvatten och vattendrag. Och här har vi en idé om att använda andra företags avfall för att fånga upp tungmetallerna i vattnet. Och det här är ett jättespännande och viktigt arbete som vi gör tillsammans med Örebro universitet. Delmål 3 är att fundera kring vilka påfrestningar får samhället och vilka möjligheter får samhället när man startar en gruva om en utvecklingsstrategi för hållbar tillväxt. Det handlar om bland annat infrastruktur som en utmaning. Bara för att vi har järnväg så är det inte detsamma som att vi kan frakta ut malmen på järnvägen. Det är en komplex fråga som måste behandlas och det här har vi en arbetsgrupp som jobbar med. En annan utmaning är kompetensfrågan. I en region som har stängt ner massor med gruvor finns idag inte tillräcklig kompetens för att starta upp nya gruvor. Och här räcker inte de utbildningsplatser vi har för att motsvara det behov som näringen har av ny kompetens. Och en tredje utmaning är våra ungdomar. Om vi tittar på OECDs rapport om ungdomars intressen i till exempel matematik så ligger vi något under snittet i Europa. Och gäller naturvetenskap så ligger våra ungdomars intressen och kunskap långt under Europas nivå. Och här har vi ett gemensamt ansvar att locka våra ungdomar till naturvetenskap. Och det är viktigt på många olika sätt. Vår geografi är alltså i Bergslagen men även kring Stockholm Business Alliance som är 50 kommuner då, i Stockholm och i Mälardalsområdet. Så vi har ett projekt som är ganska stort geografiskt område, många aktörer både inom offentlighet och näringsliv. Och det kräver en tydlig organisation för att kunna driva ett sånt här stort projekt. Så att förutom projektet då, så har vi startat en ekonomisk förening. Och den här ekonomiska föreningen ägs av privatpersoner, företag och kommuner. Ungefär en tredjedel var. Och den här föreningen har startat 2 bolag. Bara det ena är då våra serviceföretag, sociala företag. Så Gunilla får prata lite grann om innehållet i det här företaget. Ja, Gunilla. Ska du också berätta vem du är? Stanna gärna kvar. Också berätta vem du är och så. Så. Gunilla Persson heter jag. Är vd för det sociala företaget som heter Bergskraft Service AB och vi kallar oss för BESAB. Vi är då ett arbetsintegrerat socialt företag som finns i Kopparberg och har ett stort samarbete med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Och vi har under den här tiden som projektet har funnits sett att det går med de arbetsuppgifterna som finns att bygga upp det här webbergis som vi kallar det för, till en databas med alla dokument som är inskannade runt om i hela Bergslagen. Vi har kontor
runt om i Bergslagen. Det passar i princip alla människor. Det spelar ingen roll om du inte kan hålla i ett papper till exempel. Någon ska läsa, selektera vilka papper som ska med, vad som är viktigt. De får lära sig, alla papper går igenom, det ska bildbearbetas innan det sen registreras och läggs ut på internet. Och en karta, gamla kartor är jättestora. Det kan vara upp till 40 delar som ska sedan sättas ihop så att det går att se i en bild på datorn. Så att det är hela tiden en utveckling. Allt från att läsa till att sätta ihop delarna. Eller om bolag ringer och vill ha dokument från vissa områden så kan vi ta ut dem om de inte vill titta själva. Och det som har varit meningsfullt med det hela det är att varje individ som kommer till oss som kan ha varit väldigt långt ifrån arbetsmarknaden, jag brinner för de människorna, det är att de känner sig att det är nytta för näringslivet. Att just det pappret som jag skannar in kan vara göra att en gruva öppnar i min kommun till exempel. Och att vi har en social aktiv tillvaro. Man känner sig delaktiga. Socialt. Vi gör allting tillsammans. Alla får ett kontor. Tycker jag är väldigt viktigt. Även om man sitter där 2 timmar i veckan så har man sin egen arbetsplats. Man är behövd. Och man känner sig inte utnyttjad som man har gjort så många gånger tidigare. Och vi har även friskvård varje dag. Ut 11:00 varje dag. Ut med alla hundar som vi har på jobbet. Vi har även lite andra aktiviteter där vi sköter borgkärnarkivet som vi har i Kopparberg. Och vi har även uthyrning av personal. Vi har hjälpt till Dannemora med deras laboratorium när de satt igång gruvan igen. Och hjälpborrar ute i fält för Kopparberg Mineral till exempel. Omfattningen, personer som involveras och sysselsätts? Sen projektet började så har vi haft 76 personer inskrivna. Varav då ungefär hälften har fått anställning i Ljusnarsbergs kommun. Via projektet Bergskraft. Vi i det sociala företaget så är vi 9 anställda idag. Och många har gått på en arbetsförmågebedömning. Och då inte haft någon arbetsförmåga. Men har då kunnat få till exempel varaktig sjukersättning. Och därmed har du också berört finansieringen av detta. Det är arbetsmarknadspengar, sjukförsäkringspengar, viss mån. Kommunala pengar också. Men... Ja, det sociala företaget, det enda vi får, vi har dels arbetsledning åt Ljusnarsbergs kommun för de personerna som vi har i arbete som har fått anställning där. Det är ju att vi gör utvärderingar då till Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan då på arbetsförmåga på personerna. Då. Det här är ju också det finns hur mycket dokument som helst att skanna in. Men det är ju svårt att ha betalt för det hela, så projektet är ju jättebra. Ragnar, att koppla ihop det så att säga, sociala företaget med de stora, vinstdrivande, oerhört lönsamhetspressade företagen som är på en internationell marknad. Det är väl lite det som är konsten? Ja, det vi hoppas på och också att det blir sådana lönsamma företag i Bergslagen också. Det här är också någonting som... Men det är just det där det finns framgång, alltså att haka på. Hur ska långtidsarbetslösa få del av det som både privat kapital men också gemensamt kapital satsar på att utvecklas i lönsamma inriktningar? Och det är intressant att se man på gruvindustrin internationellt sett så är det här en ganska stor och ny men stor inriktning. Därför att regeringar i Afrika, regeringar i Sydamerika och även Australien och Kanada ställer krav. De vill att man ska leva upp till vissa så att det inte blir så att lokalsamhället inte gynnas av gruvsatsningarna. Och även att de svagaste grupperna ska få del av det här. Så det borde att kunna gifta ihop de här 2 delarna som man misslyckas med i dagens arbetsmarknadspolitik och näringslivspolitik väldigt mycket. Det vore ju väldigt bra. Ragnar och jag talade lite precis före det här seminariet. Det kan ju verka udda. Gruvindustrin, vi ser ju framför oss jättelika maskiner med det mest hårdrationaliserade som finns
i världen, men det finns en logik i detta att det just är gruvindustrin. Jo, för den här idén, modellen vill ju ska spridas till andra branscher. Och resonemanget är, klarar man det här i gruvan, då klarar man det överallt. Annars då ska det mycket till att inte kunna komma med ursäkter att vi kan inte det här. Som sagt, och det finns redan utan att vi egentligen, det visar sig att när vi väl börjar titta i det här så i Pajala så finns det ett socialt företag som jobbar som underleverantör åt Northern Resources, men Northern Resources visste inte om att det var ett socialt företag utan de köpte tjänster, tvätt, lagning, flytt och lite annat av dem. Nu har vi kopplat ihop det här så nu kanske det kan bli så att det kan bli en lite stabilare relation som kan vara utvecklande för bägge två i fortsättningen när man är medveten om att det inte är vilket företag som helst utan det fyller en viktig lokal funktion. Vad ser du fram emot nu i sommar? Privat eller totalt? Ja, överhuvudtaget. Jag ser fram emot i sommar att resultatet av det här seminariet blir att jag får lite extra jobb med att fixa en workshop i höst där de här olika parterna träffas och ta det här ett steg vidare. Gunilla? Jag kan få lära mig mina hundar. Thomas? För mig här är västkusten, men också att få en positiv utveckling av våra projekt förstås. Det låter bra det. Nu ska vi höra vad två stycken forskare som finns med i sammanhanget säger om detta. Yvonne von Friedrichs. Säg för oss något ord på vad du finns i universitetsvärlden och så, hur det är kopplat till detta. Ja, oj, jag har så stark röst, jag brukar inte behöva mikrofon. Men idag så ska jag försöka hejda mig. Jag heter alltså Yvonne von Friedrichs, jag är docent i företagsekonomi på Mittuniversitetet i Campus Östersund. Och sen 3 år tillbaka så har vi jobbat med samhällsentreprenörskap, socialt entreprenörskap och social innovation i ett stort forskningsprojekt, forskning- och utvecklingsprojekt där vi försöker att öka kunskapen om de här typerna av entreprenörskap och företagande i samhället och betydelsen av socialt företagande och samhällsentreprenörskap i samhället. Vi pratar då inom våran forskargrupp som är en tvärvetenskaplig eller mångvetenskaplig grupp. Så har vi fokus på dels de här lokala och regionala utvecklingsfrågor och utvecklingsproblem. Problematik som finns inte bara i Sverige utan även i andra länder i världen. Vi pratar också om politiskt entreprenörskap och entreprenöriella politikers roll i samhällsutvecklingen, en hållbar samhällsutveckling. Och vi pratar också om ledarskap inom samhällsentreprenörskap och social innovation. Vem är ledare? Vem ska ta ledarskap i utvecklingen av socialt företagande? Vi pratar också om ungdomars plats och etablering i samhället. Ungdomar som är ITK-utbildade som har en helt annat sätt att kommunicera än vad många av oss andra har i samhället. Och hur vi tar in och tar del av det här i våra utvecklingsprojekt när det gäller entreprenörskap och socialt företagande och samhällsutvecklingen. Vi har också fokus på socialt entreprenörskap och arbetsintegrerande företag så som vi pratar om här idag. Och även skolans ansvar och roll har vi forskare som sysslar med inom samhällsentreprenörskap och för att inkorporera ungdomar i arbetsliv och i ett hållbart samhälle. Det är väl mycket det som vi sysslar med inom vårt forskningsprojekt om samhällsentreprenörskap som gränsöverskridande kraft för lokal och regional utveckling. Men relativt kort ska jag beskriva just synpunkt på det vi nu har. Ja, det här är ju väldigt intressant då, för när vi pratar om samhällsintegrerande företag så är ju kunskapen väldigt låg i Sverige. Ragnar sa ju att det finns ju internationellt mycket större eller högre kunskap om sociala företag och den formen av företagande. Den här formen av företagande är ju en balans mellan ekonomisk effektivisering som vi hörde här och humanism och socialt ansvarstagande i samhället. Vilket vi ju ser att vi behöver tänka om, som du sa Mats alldeles nyss. Vi behöver tänka om de formerna för organisering av hållbar utveckling i samhället. Och då
har ju tillväxtanalys, har ju tittat, det här är ju ett fantastiskt exempel som vi hör, och det här sociala företagandet ligger ju mellan de här fria marknadskrafterna och de offentliga systemen eller offentlig sektor. Och det här gör ju att det blir ett virrvarr hos oss, och speciellt här i Sverige, hur vi ska hantera såna här nya modeller. För vi är ju vana i Sverige av att offentliga omhändertar det sociala. Men när vi nu befinner oss på sämre ekonomi, många kommuner, landsting, länsstyrelser, nationer möter sämre ekonomiska förutsättningar att kunna underhålla ett sånt här socialt system. Och då behöver man tänka om systemen, och det har vi ju sett inom skolans värld med för- och nackdelar, både fram- och baksidor på det. Det som tillväxtanalys gjorde för några år sedan, så var det att ringa runt till 43 sociala företag av de 300 cirka, och fråga vad de största hindren var i när det gäller att finansiera den här typen av verksamhet, sociala företag och arbetsintegrerade sociala företag. Och ett stort hinder är attitydproblematik hos bidragsgivare, hos långivare, hos allmänhet, okunskapen om, eller brist på kunskap om, vad det är för någon typ av företagande som man är verksam inom. Och det är den här stora kunskapsbristen som vi på universitetsnivå försöker komma åt genom forskning inom det här området. Och även då att offentliga stödsystem inte är anpassade till den här typen av företag och företagande. För att det är ofta då, det kan ju vara allt från aktiebolag som inte har ett socialt syfte i botten, men ändå är verksamma med sociala insatser. Men det kan också vara ideella föreningar. Det är ju helt spektra som är involverade i det här. Och reglerna och regelverket i Europa och i Sverige är inte klart. Det är inte alls. Det är väldigt oklart om vad det här är för typ av verksamhet som ligger just som en brygga mellan marknadskrafter, fria marknadskrafter och offentliga myndigheter. Ska vi låta Göran Bolin fortsätta? Jag ska bara säga ett resultat innan Göran. Det är ju att många av, eller någon i de här sociala arbetsintegrerade företag, deras största arbetsgift var, som de säger, vi återvinner människor. Och det är ju just det som jag tror att vi gör i den samhällsentreprenörskap och socialt företagande.